En gång byggde jag en bil av en massa gamla modioxer och mojänger. För jag ville fara till vägens ände för att se vad som fanns där. När vägen slutade började havet. Vad kunde finnas på andra sidan? Men man kan inte åka bil över havet. Några kraftiga stockar blev till en rejäl flotte. Men på havet gick vågorna höga. Det blev riktigt otrevligt. Jag holkade ur en kraftig trästam istället. Jo, det blev en kanot. Fast den var inte så sjövärdig. Finns det ett problem så finns det också en lösning. Jag spikade fast bräder på bottenstocken. Och det började likna en båt. Efter en lång och tung paddling rundade vi en udde och kom fram till ett båtvarv. Hon som hade varvet hette Krist. Det blir nog bra på sitt sätt. När du ska tillbaka till varvet där man bygger skrov, så ta trappan här vid sidan. Gamla TV-prylar kan alltid bli nya molioxer till sjöss. Det är en liten köpte jag segergumpar och femöreskålar i den här kiosken. Genom att lossa repen från bollen. Här du, ja, nu ska du bestämma. Här du, här, tack så välja kör. Alltså. Inte bygga med. Ta prylen och lägg den på kajen eller på golvet i lager. Sprisegel. Så kallar vi sjöbussar en sån här tyglapp på mast.
kompassen. Oj, vilken dimma. Du, vi har här inne i dimman på Svartesvärn. Du har klarat att åka ända till Svartesvärn. Det var bra gjort. Du får långfärdsmedaljen. Kista. Nu måste jag vara i fred här i mitt mörker. Må djupsens ju ha dig, Topp, om du kommer hit igen på tåg. Det finns ingen skrot. Författare. Han heter Sam Skripler. Hej där, Mulle. Jag har inte mer att berätta om Fälting, men kom in så ska jag läsa en historia jag skrivit om dig. Mulle hade byggt en båt med kraftig köl, med starka spant och breda bord, med en mäktig mast som reste sig mot himlen. Ett redigt roder hjälpte honom att styra. Och båten hade ett namn. Den hette Horizont. Men någonting fattades. Ett barn med en drake i snurre sprang förbi. Mulle tittade på draken och på båten. Han tittade på båtens mast. Och nu kom han på vad som fattades. Mulle och Buffa sprang in till staden igen.
och stannade inte förrän de kommit till Herra Flinks sybehörsbutik. Har ni tyger? Det ska vara sånt där som man har på en mast, sa Lundebäck. Filippa Flink mätte upp och klippte till stora sjok av tyger i alla de färger och Frida Flink sydde ihop dem till ett segel. Så kunde Mulle hissa segel, sätta kurs mot synranden för att söka stranden bortom havet. För där havet tar slut måste ju något annat börja, tänkte han. Och kände hur horisont fick fart när vinden fyllde seglet. Som det finns någon mer moljok som kan passa, tro. Någon annan ropar Mulle. En ko här. Norra kustens lokalradio. Lyssning, lyssning. Jag ska berätta vad det blir för väl. Det kommer att blåsa från söder. Och det kommer att blåsa på bra. Och på himlen blir det lagom mycket på. Ja, det var allt jag hade att säga för ögonblicket. Och slut.
Jag har länge längtat ner i djupet, men utan en hel dykardräkt går det inte. Nej, nu höll det på.